I dagens avsnitt så hade jag tänkt att vi skulle låta ChatGPT få bygga sitt egna hus på 90GQ. Det sägs ju att AI kommer till slut någon gång ta över världen och ta över våra jobb och allting. Så jag tänkte, varför inte låta AI få ta över mitt jobb? Vänta, va? Så helt enkelt, min idé är att vi ska bygga ett hus. Och jag tänkte mig nog i medieval-stil. Så ställer vi lite frågor till ChatGPT. Helt enkelt, ChatGPT väljer vad vi ska bygga, vad för block vi ska använda och hur det ska se ut helt enkelt. Vi är bara de som ska liksom bygga det. Och anledningen varför jag valde just 90GQ-servern istället för Andres server är för att jag har mycket mer block på den här servern. Jag har mycket mer jag har mycket mer block på den här servern. Jag har mycket mer farmer. Jag kan få fram blocks lättare. Så jag tänker liksom om ChatGPT skulle säga något block som är lite mer ovanligare, så är det större chans att jag har det blocket på 90GQ. Så vi har ChatGPT här redo. Man måste vara lite artig. Vill hjälpa mig att designa det? Absolut, jag hjälper dig gärna att designa ditt hus i Minecraft. Vilken stil eller tema skulle du vilja ha huset? Jag funderade ett tag om jag skulle fråga ChatGPT om vilken stil. Men jag tror det blir enklast bara att säga medeltid. Hus liksom. Vi säger medeltid. En medeltida stil låter fantastiskt. För att komma igång, låt oss tänka på några typiska drag för medeltid. Just. Ja. Jag vill att du ska designa huset. Kan du beskriva hur formen på grunden av huset ska vara? Grundform... Okej. Rektangulär grund. Vi kan börja med en rektangulär grund för huset. Okej. Vilket block ska grundväggarna vara? Du får välja exakt vilket block som helst. Behöver inte vara just medeltidsblock, antar jag. Vi kan välja Dark Prismarine som grundblock för väggarna. Utmärkt. Bra val. Jag vet inte om jag har Dark Prismarine. Dark Prismarine, säger du. Okej, jag har faktiskt lite. Det kommer nog inte räcka. Men vi kan ändå bygga upp en grund i alla fall. Varje sida och hur många sidor det ska vara. Antal sidor, som att en rektangel har 2 långa sidor och 2 korta sidor. Okej. Så helt enkelt, det är en skolåda som ChatGPT vill att jag ska göra. Här är kanske en bra plats. Frågan är bara, det här är lite för långt. Det här är för stort hus. Alltså på riktigt. Nej, vi får göra så här. Ursäkta att jag påpekar dina val av storlek på huset, men hade du velat vara snäll och göra huset mindre? Nu blev det för mycket. Vänta. Jag förstår att vi lägger till 2 urskjutande delar på vardera sida. Vardera lång. Varje urskjutande del kan vara. Så nu är detta bara min tolkning av huset. Sen ska det vara en utskjutande del. Det kan vara 4 block lång. Då antar jag att de menar alltså att vi tar 4 block här. Väggen ska vara där. Sen tar vi 4 block här. Där och väggen ska vara där sen. Oj, det blir ett väldigt smalt hus. Säker på att du inte vill att husstorleken ska ha ett udda nummer? Absolut, vi kan göra det. Det känns som att jag manipulerar ChatGPT nu istället. Så då ska vi lägga till där. Och så ska vi lägga till... Så blir det va? Vänta nu, ska vi ha ena långsidan kan ha en utskjutning? Ena sidan kan ha en utskjutning? Nu ska det bara vara en utskjutande del. Okej. Okay. Så... Här blir väggen. Och sen, det står inte hur långt på den här sidan, men ska vi köpa 3 block där också? Och sen så kortsidan blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Och sen ska det vara rakt så här. Och så ska det vara rakt så här. Det här kan bli intressant. Hur höga ska grundväggarna vara? Jag ska skapa en passande skala för ditt militär hus, bla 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 bla, jag kan inte läsa. Vi kan göra grundväggarna 5 eller 6, men du får ju bestämma det. Det är ju du som ska bestämma det. Försök inte kasta över ansvar på mig nu. Absolut, jag förstår. Låt oss bestämma en höjd för grund... Men en höjd på 5, okej, tack. Jag kan inte läsa ditt meddelande. Vi har inte frågat om vad, alltså, fönster. Kommer de börja fråga om fönster, för det här kommer inte räcka. Hur många fönster och vart ska de sitta? För att skapa en balans är bla bla bla. Fönster var... Vad sa de? Bla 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 bla. Jag kan använda medelstora fönster som är ungefär 2x2 block så. Perfekt. Vart vill du ha dörren då? Ja, det är olika förstås. Jag skulle missleva att placera dörren mitt på ena långsidan av huset. Mitt på själva långsidan eller i utskjutningen av långsidan. Så jag antar då att du menar, jag vet inte vad jag själv menar med det här. Jag antar att vi kör typ här då. Det får bli dubbeldörrar för att annars blir det inte symmetriskt. Och sen sa han fönster som ska vara symmetriska, vilket vi kan bara göra ett fönster på varje sida. Så jag antar att de vill fortfarande, eller att han vill fortfarande köra symmetrisk grejen. Så här antar jag. Och han vill ha symmetrisk, eller alltså att det skulle vara i motsatt riktning, så blir jag öppna upp här också då. Ja, båda långsidor för att ge öppen. Okej, men då han vill ha alltså en öppen känsla. Så det ska vara symmetriskt. Vilket jag antar att det blir om man gör så här då. Jag hoppas att ChatGPT är nöjd med hur det ser ut. Är du nöjd med det vi har gjort än så länge? Absolut, jag är nöjd med det vi har åstadkommit hittills. Vi har utformat en intressant och unik grund för ditt medeltida hus. Valt en spännande fasad och material och diskuterat. Du har ju inte ens sett hur det ser ut. Det är sant, jag har inte sett hur det ser ut än, så jag kan inte vara säker på om du har uppfyllt dina förväntningar fullt ut. Mina förväntningar. Jag hatar byggnaderna. Jag är ledsen att höra det. Om du inte är nöjd med designen är det helt enkelt att göra ändringar eller börja om från början. Fast det är din byggnad. Jag förstår, jag ber om ursäkt för missförståndet. Okej, skitsamma. Nu fortsätter vi. Vilken material ska jag ha som detaljer till grundväggarna? Låt oss välja material som kommer att komplettera och kontrastera väl med huvudsakliga mörkblå dark plusminblock som vi har valt att kunna. Av de olika förslagen skulle jag rekommendera att vi använder spruce wood som detalje. Okej, så spruce helt enkelt. Det borde jag ha ganska bra med, kan jag tycka. Så spruce, yes, här har jag bra med spruce. Så när ChatGPT skriver spruce, då jag tar det som att jag får använda plankor och sånt där, för jag kan inte liksom... det kommer inte se fint ut. Vad för block vill du ha som pelare i grundväggen? För pelare i grundväggen kan vi använda material som kopplar både dark prismer och spruce för att skapa stone bricks. Alltså folk som kommer besöka Syre och se den här byggnaden, de kommer ju undra vad hela friden har hänt här. Okej, så vi fortsätter här då. Så de sa pelare. Så. Och sen så sa de då spruce som detaljer. Alltså jag vet inte, när det kommer till detaljer ska jag bara göra väldigt basic. Bara för att ChatGPT kan inte själv komma upp med detaljer. Eller ska jag faktiskt try hard och faktiskt försöka göra så att det ser snyggt ut. Ska huset ha en övervåning? Det är inte min vision, det är ditt hus. Jag förstår, tack för förtydligandet. Jag har sagt det några gånger, men okej. Hur är formen på övervåningen? Bra skulle vara att gå med L-formad övervåning. För väggarna på övervåningen skulle ett lämpligt material vara samma som för grundväggarna för att skapa en... Tyvärr, det är slut på Dark Prismarine. I så fall kan välja ett annat lämpligt material för väggarna på övervåningen. Ett alternativ kan vara att använda Dark Oak. Okej.
Hur hög ska väggarna vara? Hur som är jämförbar med bla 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 bla. Gröna fem block, okej, tack. Så L-formad sa han. Jag kommer helt gå faktiskt på min egna känsla här. Så något. sånt där. Alltså helt ärligt. Alltså. Ja, nu regnar det också. Kanske man kan fixa till detta. Så att det ser någorlunda okej ut ändå. Fönsterna. Ja, whatever. Fönster, okej, det är fönsterna. Jag kan inte svenska till den. Tack för förtroendet. Fast det är ditt hus. Så jag vet inte. Ja. Hur stora fönster? För det stora fönster skulle kunna vara 3x3, 4x4. Aldrig i livet. Nu är det jag som väljer. Nu är det jag som styr. Mm. Det är ju ändå faktiskt ChatGPTs hus. 4x4 hade aldrig funkat dock, men... Ja. Jag kommer faktiskt bestämma dörren själv åt ChatGPT. Här får dörren vara. Hur vill du att taket ska se ut? Jag skulle föreslå att vi går med ett sadeltak för huset. Okej. Vilket material ska jag använda? För takmaterialet skulle ett lämpligt val vara dark oak wood plank. Va? Här är grejen dock. Jag tycker inte det skulle passa att använda samma block som väggarna. Nej. Jag vill inte vara elak mot dig. Men jag tycker det är inte ett bra val att ha samma material som väggarna på övervåningen. Det kan vara dark oak wood. Jag sa ju ett annat material. Ursäkta mig stunden, låt oss säga ett annat material för taket. Cobblestone eller cobblestone slabs. Ja, det var ju kul att man ser någonting för att det regnar. Ja, jag får köra utan shaders ett tag. Det här ser så. Ja. Absolut, låt oss lägga till några detaljer på väggarna på övervåningen. Bla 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 bla. Vi kan placera cobblestone walls längs väggarna på övervåningen i form av små pelare eller dekoration. Så cobble walls vill du ha längs väggarna. Så gör vi likadant där också. Ja, vänta. Jag vet inte, anta även på den här sidan skulle man kunna också kanske på något sätt. Om man la till. Så det är fullt att göra så här. Ja, jag skiter i det. Det här huset är ändå inte det vackraste. Så hur blir detta på sidan? Det får vara så. Block som golv inne i huset. Skulle föreslå dark oak wood planks. Okej. Okay. Så. Vi har ingen trappa än. Men vi får se om vi lägger till det sen. Finns det några fler detaljer på utsidan av huset du vill lägga till? Föreslå att vi lägger till fönsterlådor under fönstret för att ge huset en mer skön. Men jag har gjort i stort sett fönster. Okej, du vill ha fönsterlådor istället för trappor. Så fönster. Här kommer jag köra lite då min egna stil hur jag skulle bygga fönsterlådor. Sådär. Vilket material vill du ha på dörren? Jag planterar en blablabla oakwood door. Så du bara vill ha simple oakwood door. Då ska vi se, då sätter vi dörrarna så här. Och sen ska vi upp på övervåningen. Och själva balkongen. Och så sätter vi en dörr. Så här. Det är en väldigt blandning av material. Så kan man säga. Nu kommer vi till den jobbiga frågan här då. Är vi nöjda så med huset eller? Vet inte riktigt om det verkligen behövs inredning. Eller hur? Jag bara säger liksom att alltså, det behövs ju inte. Om du är nöjd med hur. Men fast det är ju fortfarande ditt hus. Du väljer. Ja, för jag hade bara blivit kickad från staden om jag byggde inredningen.
Det är förståeligt. Det är viktigt att respektera reglerna och riktlinjerna för det gemenska ställer. Ja, fast nu har vi bara ett problem. Vad är problemet? Jag är här för att hjälpa till så gott jag kan. Huset är fult. Vad sitter du och säger? Snackar du skit om mitt hus? Alltså, ta det lugnt. ChatGPT. Sitter där och tror att du kan bygga mycket snyggare själv. Nej, men alltså, nej, alltså. Jag menar bara att det såg ju inte så bra ut. Jag är trött på det. Passade ju så att jag inte fick min grabb. Hot! Ja, nu vill inte ChatGPT prata längre. Så, har vi detta huset då? Bara för att vara extra tydlig, ifall om någon skulle få för sig att komma hit huset. Bara för att vara säker på att ingen tänker typ att vi har byggt detta. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas ni tyckte den var rolig att kolla på. Så hörs vi snart igen. Ha det bra. Hej då.